God morgon, vilket stress det är. Eller god morgon, klockan är typ 20:11, men ändå, det är morgon för mig. Vad säger jag? Dagen började med att jag bara bling. Okej, min klocka låter inte bling, men alltså, den väckte mig och så råkade jag somna om och så vaknade jag bara dang. Och man bara, vad händer? Och då var mamma som bara, hallå, ska du vara i skolan klockan 11? Jag bara, nej, 11:30. Hon bara, jaha, men det är snart med. Och jag bara, vad är klockan? Och då var klockan typ såhär 10:25. Och jag bara, nej, det här går inte. Så att, ja, vi är på väg, lite stressad och så. Men alltså, jag tror det blir fett nice, vi ska ha studentmöte typ. Alltså, vi har en sal bokad i 4 timmar, beroende på hur mycket lång tid det kommer ta. Men vi har den bokad i alla fall, men innan dess ska vi sola lite. Gud, det var så stressigt alltså, det här var jag inte beredd på. Så ringer Felice, jag bara, har du med dig datorn? För ringa med sin datorn, vi måste ju anteckna och så. Men, ja. Inga hade inte med det, så nu kör vi. Vi ska sola, det ska bli nice. Så, det måste väl vara klart då. Jag vet inte vilken färg man har fått, men alltså, som man alltid ska, så är det en liten linje i alla fall, men jag tänker inte visa den just nu, för att kanske bli anmäld och typ såhär borttag från YouTube, och I don't wanna bli anmäld för typ pornografi. Men gud, alltså, man blir så svettig och så, men det är för det stora att det blir fett nice att I can be a glow at the goodness i sommar. Så då är vi på väg till studentmötet. Jag har dock 2 minuter på att gå till skolan på en promenad, så brukar ta typ 4 minuter, men jag känner att det klarar vi. Det var så jättesvårt. Det är så positivt nu med att det är så jättevärt att det är så svalt att man gymmar. Det är efter man har sovit, så är det nice. Vi ska på studentmötet, ska vi gå in och till exempel utspringslås, vad ska vi låta på flaket, hur ska studentfrukosten gå till, vart ska vi vara på studentfrukosten, eller kampanjfrukosten kanske man säger. Alltså hela studenter kommer planeras nu, så det är fett nice. Kommer vi få ha konfestikanon när vi springer? Kommer vi inte få ha det? Man vet aldrig. Då så är det nu trumpeterna. Utspringslåt nummer 1. Det spårar. Alltså, vi är vuxenklass. Vi måste kunna komma överens om en låt utan att alla sitter och buttrar och blir tjuriga som 5-åringar. Alltså, ja, man måste bli logisk också. Man kan inte springa ut. Jag hörde inte ens vad man kan springa ut i din tid kommer, för att allt låter likadant. Det finns inget upp och så vidare. Men du får den när din tid kommer in. Man blir inte glad av den där. Nej, fast glad. Alla tycker ju olika. Det är vi röstar. Alla olika musiksmak. Extremt lite tid. Och pynta flaket. Vi kommer, som det ser ut nu, så har vi bara 25 minuter. Oj. Ja. Så jag har försökt suttit och planerat det här. Så min plan är så här. Det kommer ny alternativ och det här spårar. Det lär ju vara, men inte hela. Vi har precis haft vår studentmöte, det spårade. Det finns vissa i vår klass. Vi har en jättebra studentmöte i alla fall. Det finns vissa i vår klass som beter sig som 8-åringar. Jag hade lust att bara typ... Ser de på det här? Nej. Jag skulle vara väldigt förvånad om någon av dem hade lust att se på min... Alltså, rörde någonting i närheten av mig. Nej, och jag hade verkligen såhär bara, alltså jag hade lust att bara skrika på mig, alltså, bara, alltså nej, alltså är man 18/19 och vet inte hur gamla de är, så borde de ju faktiskt ha mer mental ålder än 8-9, men vi, som tur som kom Alice babe och bara rädda situationen, vi har någon, alltså någon visade, när början av låten var var Lejonkungen, då var det bara, vi kan inte springa till Lejonkungen, det kan vi ju inte göra, men den vart bättre sen som ni hörde, och ja, allting bestämt och fixat såklart. Jag måste dock kanske typ gå upp klockan 4 när jag tar studenten, men det överlever vi kanske, eller inte, nej vi kommer dö, nej det går inte. Men mötet gick jättebra till slut i alla fall. Nu är det såhär, standard Sabrina, vi skulle ses här typ
Ja, hel. Nu är klockan snart 20 över. Finns Sabrina till sinnes? Nej, hon finns ingenstans. Man bara, vart är Sabrina? Jag står här och väntar. Sitt utan några vänner. Efter mycket om och men så kom Sabrina typ en halvtimme sent. Men vi är på gymmet. Nu ska jag gymma och Joel möter upp och så blir nice. Men nu måste vi gymma för att bli lite fitness i sommar. Ja, det har varit gymmat och tränat. Och Sabrina faktiskt var lite duktigare den här gången. Bara lite. Jag köpte bara två myskister nu. Ja, och vi hade inga chips med oss den här gången. Jag har varit lite försviken. Och jag visade henne min lilla så här, nu ska vi mörda rumpan-appen. Och den är så jävla bra. Alltså det verkar så här. Nej, jag fick ont. Det var ont i min bröd. Men alltså, om du får ont så får du ju success. Och alltså, jag vill inte anstränga mig. Men nu ska vi till stan och jaga hårfärg för att de beställde från Lyko. Och Lyko så här, ja, det tar 1-3 dagar. Det har gått 3 dagar och den är Borlänge. Så eftersom att vi är de mest hälsosamma och nyttiga personer vi någonsin kommer träffat, så valde den här personen att vi skulle äta sushi. Nej, att vi skulle äta Kina-buffé. Och jag bara, vi kan gå hem och äta något nytt hos dig. Och hon bara, nej. Så att nu sitter vi här och har lite allt möjligt gott i gott. Så att nu ska vi hugga in och bara njuta här av livet. Så vi har kommit hem, det var fett nice att äta. Eller jag kom hem till Sabbe, jag gick hemma. Så jag sitter här med lilla satan och bara, ja, lilla satan, lilla gullig gullan. Ja, det är bara lilla Fredrik. Ja, okej. Okej. Nej, okej. Okay. Då byter vi till nästa. Vilket är godisskålen, det är typ lika bra. Idag har vi till händelserik och mysig dag. Jag skulle inte stängt öppna imorgon. Men Hanna bara ringer på. Fredrik måste komma ända så skulle stänga. Jag var sjuk. Bara, vill du komma snälla? Då slipper jag jobba alltså 10 på morgonen till 01 på natten. Och då känner jag, Amerika ställer upp och hjälper till med. Så det ska gå stänga. Så att det är väldigt händelserik. Men hon bara, jag löser så att du inte behöver öppna på imorgon. Så att det var fett nice. Så nu ska vi iväg åka till jobbet. Och så det blir fett nice. Och jag slipper att öppna. Det är bästa i hela livet, för det är värre värsta som finns. Alltså, slippa den här ställa klockan 4:30 på morgonen. Det ger mig livsglädje och livslycka här. Jag älskar att jag kör. Jag vet vad jag gör, jag kan inte räkna kassor. Jag kan inte räkna saker, jag kan inte göra någonting. Så att jag får ett order och det är alltid bara spårar. Så jag tänker köra idag, jag ska stänga imorgon. Och jag ska stänga på söndag. Och jag lever livet för jag slipper öppna hela den här helgen. Men alltså, det första jag vet är att det är öppna. Alltså man går upp 04:30. Och vem vill gå upp 04:30? Nada, no, nadi, nad. Så att det här gick från en väldigt lugn dag till en händelserik och full dag. Gud, igår kom det massor med människor. De slutade aldrig komma. Och egentligen stänger vi 00:00, men nej, det gör vi inte. Sista gästerna fick simma typ 19:30 i. Så att man bara, oj. Så att det gick allting spår, allting gick utför. Men jag är hemma och jag somnade förrän jättesent. Men det är löst, jag är hemma, det är nice, det är lugnt. Jag tror allting har varit bra, jag vet inte. Jag ska stänga dag igen och på söndag. Men vi säger så här. Tack för att ni kollade på den här videon. Puss och kram, jag älskar er.